Hej och välkomna till den här genomgången som ska handla om kemisk jämvikt och tecknande av jämviktsuttryck. Vi börjar fråga oss, vad är kemisk jämvikt för någonting? Jag tänkte vi skulle ta som exempel. Säg att jag har en bägare som vi häller i vatten i. På det här sättet, så vi har vatten i. Då ser vi här ju att vad som har hänt. Jo, vi har massa vattenmolekyler. Och om vi låter den här bägaren stå ett tag, då kommer ju vattenmolekylerna att avdunsta på det här sättet. Den här är ju i flytande form. Men de kommer ju börja avdunsta i gasform. I det här fallet så kommer ju till slut, om man låter den här bägaren stå riktigt länge, att alla de här i flytande form avdunstar till gasform. Så låter man ett vattenglas stå tillräckligt länge, så kommer det till slut inte finnas något flytande vatten kvar. Det som kommer hända är alltså att vatten i flytande form övergår till vatten i gasform på det här sättet. Men vad händer då om vi sätter ett lock på? Vi säger att vi har vår bägare här med vatten, men vi sätter på ett lock så vi får ett slutet system. Jo, det är fortfarande så att vattenmolekylerna i flytande form kommer att övergå till vatten i gasform. Men efter ett tag så kommer den här vattenångan att sätta sig här insidan på locket och bilda så kallad kondens. Det kommer alltså övergå i flytande form igen. Och håller det här på tillräckligt länge, så kommer vi till slut att uppnå så kallad jämvikt. Där det förvisso är så att vatten övergår i flytande form, övergår till vatten i gasform. Men efter allt som tiden går, så kommer den här pilen åt detta hållet mer och mer också gå från gasform till flytande form. Till en början finns det alltså fler av den här, och då kommer jämvikten vara starkt förskjuten åt detta hållet. Men efter ett tag så kommer den här att kompensera på det här hållet, och då kommer det mer och mer gå åt andra hållet. När det hela tiden skapas lika många av den här som det gör av den här, så är systemet i jämvikt, och då har vi pilar på båda hållen som är lika stora. Det här är alltså vad kemisk jämvikt är i en väldigt förenklad modell. När vi tittar på våra reaktioner så kan vi ta ett annat exempel. Vi löser ättiksyra i vatten. Ättiksyra är ju en syra och har beteckningen, eller snabbbeteckningen, HAC. Så när vi löser ättiksyra i vatten, så kommer ju den här, eftersom den syra, att donera en proton på det här sättet. Och det bildar acetatjoner och oxoniumjoner, som är den sura jonen då. Acetatjoner som har bildats här kan ju själv reagera som en bas. Därför reagerar acetatjoner med oxoniumjoner på följande sätt. Och eftersom att den fungerar som en bas, så kommer den då att ta emot en proton på det här sättet och bilda väteacetat eller ättiksyra. Som ni ser så kan reaktionen alltså gå på både på det här hållet och på det här hållet. Reaktionen är alltså reversibel. Så om vi ska skriva ihop det här, så skriver vi att väteacetat eller ättiksyra reagerar med vatten. Det bildar acetatjoner och oxoniumjoner. Men den här reaktionen kan också gå på den här, det här hållet. Alltså är reaktionen reversibel. Först går ju reaktionen helt åt höger när vi hällt i vår väteacetat eller vår ättiksyra. Men efter ett tag så kommer den här pilen åt andra hållet, så att träda fram mer och mer. Och till slut, när det bildas den här i samma takt som den här avger protoner, så säger man att reaktionen är i jämvikt. Och då har vi den här dubbelpilen på det här sättet. Det här kallas också för en dynamisk jämvikt. Och det är ju för att den här, det händer saker. Det är så att reaktionen står still när vi har hamnat här.
Utan det är fortfarande så att det avger protoner. Men det också är så att den går på andra hållet. Så att den hela tiden går fram och tillbaka. Det står inte still, men vid den här dynamiska jämvikten har de deltagande ämnenas koncentrationer inte förändrats, utan de är konstanta. Om vi nu går vidare med det här begreppet jämvikt, så brukar man använda ett jämviktsuttryck när vi kommer vidare på att räkna för jämvikt. Vi kan tänka oss att vi har ett ämne som vi kallar för A och ett ämne som vi kallar för B. Och de här ska reagera under bildning av ämnet C och ämnet D. Då kan man tänka sig att det ser ut på det här sättet. Vi har alltså ämne A som reagerar med ämne B. Det här ska reagera och bilda ämne C och D. Men C och D, de här två ämnena, kan dessutom reagera så att A och B bildas. Det är alltså en reversibel reaktion. Så vi har en dubbelpol på den här med. Och då har vi ett allmänt uttryck för en reaktion som kan gå på båda hållen. Det finns faktiskt ett samband mellan konstellationerna av de här fyra. Och det kan man ställa upp i så kallat jämviktsuttryck. Och då ser man ut så här, att vi sätter ett K som är jämviktskonstanta för just den här aktuella reaktionen. Är faktiskt lika med konstellationen av ämne C gånger konstellationen av ämne D. Delat med konstellationen för ämne A gånger konstellationen av ämne B. Så alltså, det finns en kvot mellan de här och de här. Och den här kvoten är alltid konstant, ger jämviktskonstanten för den här aktuella reaktionen. Som ett exempel, om vi ska ta riktiga ämnen, så kan vi ha när kolmonoxid reagerar med vatten och det bildas koldioxid och vätgas. Den här reaktionen kan gå på båda hållen, det betyder att den kan gå på det här hållet och på det här hållet. Så om vi nu tittar hur vi ska teckna den här. Jo, då får vi börja med att identifiera. Vi kan kalla det här för ämne A, det här för ämne B, det här kallar vi för ämne C och den här för D. Då är K, jämviktskonstanten, lika med koncentrationen för koldioxid gånger koncentrationen för vätgas delat med koncentrationen för kolmonoxid gånger koncentrationen för vatten. Så här tecknar man alltså ett jämviktsuttryck för en aktuell reaktion. Börja med att identifiera enligt den allmänna formeln och ställa upp där K är då jämviktskonstanten. Det kan ju faktiskt se lite annorlunda ut också. Det är ju inte alltid så att vi har ett ämne A, ett ämne B, ett ämne C och ett ämne D. Utan man kan ha flera, och det kan också vara så att det ser lite olika ut. Så därför så måste vi komplettera vårt jämviktsuttryck. Så titta här så ska jag visa. Vi gör så här istället. Sätt en liten bokstav framför och det betyder antalet av de här ämnena. Och då får vi då uttrycka det här lite annorlunda. Där jämviktskonstanten K är fortfarande koncentrationen för ämne C, men vi upphöjer det antalet av vi har dem. Och samma sak då på de andra här. Så det är egentligen inte så jättemycket som ändras förutom att vi tar hänsyn att det kan finnas fler av ett ämne. Jag tänkte ta ett exempel med som jag sett det här. Vi tar följande jämviktsuttryck. Vi har kvävgas reagerar med vätgas och det bildas ammoniak i gasform. Och det vi ser här nu är att för att vi ska få den här reaktionen balanserad så kan vi inte ta en sån och en sån och en sån, för då har ju inte lika många atomer på båda sidorna. Så vi har först och främst då balanserat den här genom att ställa olika siffror framför här så vi får lika många atomer på båda sidorna. Och då är det mer lämpligt när det ser ut på det här sättet att man använder den här varianten. Så den här kommer vi använda fortsättningen. Vi kan prova att identifiera. Det här är ju ämne A. Och vi har ju egentligen en av de här så det lilla där med. Och här har vi ämne B. Och det lilla B på det här. Och här har vi
ämne C. Då har vi den där. Så. Oj, då är C. På det sättet sådär. Så då tar vi K är lika med. Ja, vi har ju ingen, vi har ju en C, så den kan vi ta. Koncentrationen av ammoniak. Och vi har två stycken. Vi har inte någon D här, så den bara utesluter vi. Nu tar vi delat med. Och sen har vi koncentrationen för ämne A, som är det här. Och här uppe har vi egentligen en etta. Det står egentligen en etta här framför, men det brukar man inte skriva. Ni kan säga ut den bara för att vi ser det också då. Och sen har vi vätgas. Och där har vi tre stycken där, så då delar vi tre där. Så här gör man alltså ett jämviktstryck när vi har en balanserad reaktion, när vi har en siffra framför mig. Så där. Det var det jag tänkte jag skulle beskriva idag. Tack så jättemycket.